Vad är det bästa inom svensk film det gångna decenniet? Men jag tycker så här att svensk film har pushat gränserna väldigt mycket med olika typer av film. Och framförallt inom queerfilm. Jag skulle säga detsamma, att det är också rent mångkulturellt att det har skett ett skifte alltså, på de här 10 åren. Och att det är mainstream har blivit någonting annat inom svensk film än det var för 10 år sedan. Och det är väldigt fint att se även för mig som är same att till och med där har liksom börjat ses det har börjat komma saker inom många olika kulturer inom Sverige. Och det har skett på ganska kort tid faktiskt.